Vi har skapat en snackis idag här med tanke på det som hände på träningen här. Det blev en liten dispyt mellan er två. Berätta vad som hände. Ja, Jordan är en dålig förlorare och jag kanske är en lite sämre vinnare. Så kan man väl summera det. Hur kommer det sig att det blev som det blev och vad hände Jordan? Nej, men det var väl en träning med ganska mycket fula tacklingar och lite annat. Så Jens bestämde sig för att bryta träningen och efter han hade brytit den så blev Simon lite extra glad då att han vann och jag var redan sur att vi hade förlorat. Så då sa jag till honom och var tyst. Och så blev det lite ordväxlingar däremellan kan man säga. Är det så här ofta på träningarna? Jag tycker det är, det är snarare för mig så är det lite friskhetstecken. Jag menar, jag tycker det är klart att man ska ha en respekt mot varandra. Och det, men lite hets och sådär, det har aldrig någon dött av. Och sen att det blir liksom lite ordväxling och sånt där, det händer ju liksom. Det är inte första gången för mig att jag hamnar i en ordväxling med någon lagkamrat. Och det är klart att sen 5 minuter när det har lagt sig så är det ju som vanligt. Och det är klart att man inte ska springa och inte vara sura på varandra efteråt. Jag menar, det är i stridens hetta och det är sånt som sker liksom. Och det, för mig är det inga konstigt, utan det är snarare kanske positivt att han reagerar än att han inte skulle reagera alls. Vem var den skyldiga här då? Ja, det är nog lika mycket delaktighet kan man väl säga. Men jag vill bara fylla på med det han säger. Det är väl bara ett friskhetstecken. Jag menar, vi båda vill ju vinna. Vi båda vinnarskallar. Så i grund och botten är det väl någonting positivt. Jag menar, så länge ingenting händer sen efteråt. Liksom, och så länge det har lagt sig efter att vi har gått av plan, vilket det gjorde, så är det inga problem. Då är det bara positivt tycker jag. För känslan är ju att ni är rätt bra polare ändå. Så att, men det händer även bra polare. Ja, det händer många kan jag säga det. Så att det är inga konstigheter. Jag kan till och med lägga armen åt lille Jordan här. Han är ju liten och han är inte så gammal som jag är. Så han har inte riktigt samma rutin än. Det var ju väldigt fina bilder då. Ni kramas. Var det Jens som sa att ni kramas för att tv och fotograf för det här? Hur funkar det? Jag var ju den som tog steget och klev fram i alla fall. Ja, det gjorde han. Men lite extra kramar gav jag honom då i och med att han kom fram först. Så det förtjänar han. Bra. Det är bra.